Vad du är duktig. Vad gör du, Milo? Vad gör du? Är du ute och går? Vad du kan? Duktig, Milo. Ja. Vad duktig du är. Ja. Vad du kan. Vad ska du åka då? Hejdå! Hejdå! Vart är du på väg? Kan du inte komma tillbaka till mamma? Ja? Kom tillbaka till mamma, kan jag hjälpa dig? Kan mamma hjälpa? Du har fastnat nu igen, vad dumt. Hej! Hej! Mamma spelar in dig. Ja. Hej, hej. Tut, tut. Nu är Milo ute och sör sig. Tut, tut. Bäst ni aktar er. Har du fått hicka? Vad jobbigt. Ja, vill du inte söra mer, Bale? Ja. Vill du inte söra mer, Bale? Okej. Hej då. Då stänger vi av. Får du parkera bilen då? Parkera bilen!